Liten kanin. Jeg er en Kaninland. vanlig kanin. Vanlig fæl og vanlig fin. Og ørene mine er lange og fine. Og vifter som ørene skal ralle. And now in moll. Nei. Jeg lager litt mat til meg selv. Jeg er litt hungrig. Hvor er du nå sånn? Jeg er litt kor. Ok, så du bare gjorde en ung midt ute i ingenstans, eller? Ja. Fort, men det går langsomt. Det kan ting her. Lagger for det også. Nei, ikke så farlig. Lagger for meg. And this is my imitation of a villager. Vi har tre, så det rekker. Nei, det gikk ikke. Okay. Så hugger vi ut den her igjen. Og sen tar vi bort den der. Og poff! Vart det? Nei. Det lagger en hel del for meg, altså. Hvordan? Men her er Bjørk. Hur kom jeg til Bjørk? Jeg var jo ikke Bjørk innan. Separate Bjørk. Dan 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 da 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 dan da dan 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 di tan da di ta da da dan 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 da. Du redelig menn. Men har du bare er mamma? Hallå. Ingen dag i syvesen. Ingen måne lyser. Inga julsånger nu. Det var ingen julsång, det var en vänsång. Så ja, du men... kan ju bara gå. Du kan gå. Du kan gå någon Inte annanstans. vinter Gå. nu! Va? Sluta! Inte kul. Inte Visst, sjunga Oliver, det är vintersång. visst vinter, fortfarande det är februari. Okej. Nu är det en massa zombies här. Men snart är det mars, snart är det vår. Jag längtar till solen! Till att slasket försvinner. Jag längtar till den dagen där det inte snöar något mer. Ja, men det har inte snöat Alltså, på jättelänge här. Någonsin alltså, jag pratar här liksom. Jordens undergång alltså. Va? Ja, ungefär. Oh, shit! Men, snow, who needs it? De som lever på att skotta snö, de behöver snö. De som säljer snö, de behöver snö. De som har hand om så här skidåkningsanläggningar behöver snö. Men de kan ju skapa snö själva liksom. De behöver inte ha någon som Fast de snö. Behöver ju lite snö för och, och de även kan om inte de bara göra behöver, och även om de behöver nu, varför behöver det snöa hos mig för? Kan vi snöa hos dem? Ja, precis. Det är hela problemet är ju att det snöar hos mig. Så om vi ber någon att stänga av ditt område liksom. Alltså det här är ju helt... Det finns inga kor på det här spelet. Jag har samma problem på min singleplay-värld. Inga kor. There's no cows. The cows are gone. Men alltså seriöst, där är du skelett. Jag hade tänkt att säga ett fult ord, men... Nej, ingen inte svära. De är inte YouTube glada. Är det YouTube? Ja, YouTube är inte glada om man svär på det. Det är ju...
Det finns faktiskt här att man måste kryssa i och språk som inte bör höras av yngre eller något sånt här, heter det. Fast det är ju också amerikansk standard kan jag ju tycka. Ja, men ändå. Det är ju lite skillnad på vad som anses vara ovårdat språk i Sverige och ovårdat språk i USA. Fast, ja. Och beroende på vem man riktar sig till. Jag tycker ju att om man tror att man inte någon gång i sitt liv kommer höra ett visst ord så är man ju lite naiv, tycker jag. Nu har jag tillräckligt mycket för att göra. Så, nu har jag gjort en läder. Jag dödade sin kaniner. I'm coming back! Ja, Mamma? vi måste fortfarande hitta kor för att vi måste göra, om vi ska göra bokhyllor. Så att ja. Vill jag göra det då? Fast det är ju rättare sagt än gjort alltså. Då gör vi väl det. Det var ganska lätt att säga. Jag svär det. Det är rättare sagt än gjort. Nu vet jag inte vart det går, men här borta kanske finns kor. Nej, men många. Oh shit, hur många blommor fanns det? Det ser ut som en hel regnbåge här, det är massa blommor överallt. Där. Nu är jag borta igen. Jag är Jontan, jag är vilse. Vill du ha koordinater då? Jag ska hoppa upp på det här brädet och se om jag ser någonting. Jag ser inte ditt namn någonstans, Stefan. Nej, alltså jag har ju gått över en öken. Bara gå tillbaka över. Och jag hittar inte öknen. Nu kommer det spåna zombies-grejer här. Ah, shit, det här är inte kul alltså. Rör mig inte, don't touch me. Don't touch me. You can hug me, you can squeeze me, I can da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da-da-da. Enderman. Kor! Kor! Kom kossorna, förlåt mig. Follow me. Alltså shit, jag är jättelångt bort. Jag behöver bara två stycken. Kom här, så kan vi breeda det här borta. Jag kunde. Kom igen, gå sådär. Ni är klara det. Jag tror på er. Det gick inte fort alltså. Nej, zombie, försvinn. Tak, men hoppa upp på jorden, hoppa upp. Bra. Så. Hej, han stanna. Kom igen nu då. Hopp. Upp. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Här, ser du inte mitt goda vete jag håller i? Kom igen, kom igen, kom igen. Ja, nu så, jag kommer där. Jag kan det. Jag kan det. Ja, jag kan det. Ska jag ta bort den? Så, kan det. Jag kan det. Så, duktig. Gotta get it. Så, och så hoppar du upp en till. Ja, vad duktig det är. De är lite efterblivna de här kurserna. Inte lika efterblivna som fåren. Men,
Nej, de är dumma. Men alltså han stannar hela tiden. Hallå, kolla på mitt vete här. Jag såg precis ett skelett i spana. Det var jättekonstigt. Uh-oh. Däråt. Ah, shit. Ah, jag dör nu. Shit. Aj. Väldigt roligt att bara, aj. Ser från ljussidan, du kommer hem i alla fall. Ja, men jag förlorar alla grejerna. Och mina kor som jag har här. Skjut mig inte! Sluta! Kommer bara ihåg var du lämnar kameran. Ja, men det jag inte gör. Vart tror du den andra kon vägen? Där. Klä ner i vattnet, helt klart. Kom igen nu. Du är lite tröge. Kor kan jag verkligen inte simma i vattnet, alltså de är helt... Vet du varför kor inte simmar i vatten? Det är för att de har klövar. Ja, men det här, de kan ändå simma, okej? Okay? De hoppar liksom bara på vattnet. Det är jättekonstigt. Zombie, försvinn. Åh, jag såg honom där borta. Okej, jag tar mina koordinater. Minus 71. Hej. Tror du var ute i världen och letade? Kan vi sova så att det blir dag? Vi har två inne i huset. Ja. Någonting som går sönder här i närheten. Ja, det är ett skelett som brinner. Jag glömmer alltid bort hur det man gör. Staket. Det är plankor på sidan och pinnar i mitten. Hur ska jag... pinnarna vara placerade? Alltså, ovanför varandra. Ja, så. Så. Sen om vi vill göra... vad heter det? Men! Om de vill göra grind så är det tvärtom. Jag vet. Så här någonstans. Där. Så. Fick tillbaka mina grejer. Här är en ko, var är en annan ko då? Follow me. Come with me if you wanna live. Nu ska vi hitta... Come with me if you wanna live. I'm Arnold Schwarzenegger. I'm here to destroy you, I'm inside you. Help. I'm silly, just listen to my accent. Så ska vi äta köttet här. Så. Nu ska vi ta tillbaka korna till vårt hus. Här är en. Vad tror du den där? Vad är koordinaten för vårt hus?
170-190. 170-190. Då ska vi hitåt. Men, ko... kolla på mig. Look at me! I drink your milkshake. Det här kommer ta ett tag. Bam, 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 bam. Det är jättefin musik i Minecraft. Inte av musiken, så irriterar den. Nu går det åt fel håll, va? Vad sa du? 170, 190? 190. Jag ska här också. Fast då, där ska jag. Kan inte du göra ett staket tills jag kommer bort? Så att vi kan stänga in korna direkt. Jag har 15 staket redan klart. Bra. Har du förberett redan? Nej, jag gjorde ett annat projekt. Okay. Jag behövde staket. Och så blev det lite över. Nu fick jag mig två då också. Nej. Nu är jag snart framme. Nu är jag på 190 här, men nu ska jag vara till 170 också. Jag ser berget. Jag ser häxans hus. Vart är häxans hus? Jag har inte varit där. Hon går ut och så går ut till höger. Mm. Så kommer du över kant, över kullen där. Jaha, du hoppar ner i ett vattenhål där. Nu hoppar inte ner igen då. Så nu, kom här. Det kommer ta en halvtimme för de här korna att ta sig över vattnet. Du bygger en bro. Ja, fast... Ja, det kan jag göra sig. Nu får jag hoppa upp på bron också. Kom igen. Kom igen. Nu har vi svårighetsgrad 1,54. Jag har höjt med hela 0,02. 0,3. Nej, 0,3. Förlåt. 52 var det nu. 51 var det. Ja, så. Det var inte mycket där liksom. Om man bara låter en server stå på en hel dag så liksom, borde det stiga så att det ska göra ganska mycket. Ja, jo. Fattar den server som vi spelade på innan? Den som har stått på sedan typ ett år tillbaka. Säger ju bara när det är en aktiv spel, antar jag. Nej, så länge den rullar. Men det måste ju också vara något så här beroende på hur många man dödar på en stil också. Ja, för säkert något system, men... Att ändå, att den måste ändå öka på något sätt liksom. Det börjar bli mörkt. Jag kommer inte fram här. Kom igen gossan, du är snart framme, kom igen. Jag tar med mig en hel dag för att ta tillbaka korna. Men jag vill inte ha något får, försvinn. Där, jag ser min plantering där borta. Mitt plantage. Kom, kossorna.
Tror du han har kossa egen? Det forsvann en ko. Han bare forsvann. Kanskje det ramlet ned i tråd eller noe? Nei. Sikkert. Hva tror han var egen? Kanskje det fastnet også. Skojer du med meg? Ja, han... Men der, hur kom han upp dit typ? Kom igen. Hoppa upp då. Så. Jotan, kan du komma och hjälpa mig här? Det är en creeper här bara. Så ifall han bara anfaller mig. Oh, vad snyggt du gjort det! Det är hur? Nu har... Nej, han är... Var är det där? Är gryperna? I vattnet. Ser du honom? Han är där. Jag försöker dra hans... Hej! Ja. Ugly! Kom igen. Slå på honom, annars kommer han bara kolla på mig. Du kan döda dem i vattnet så för att... Ja, du, vad gör du? Äta korna! Så tog du Alex med. Aha, nu vi... vi gör så här, vi bygger en väg över här. Oj, klockan är tre nu. Det är mycket mer där. Ja, där. Jag kan inte längre nu. Jag måste börja. Jag måste vara åka här hemifrån vid fyra. Så. Okay. Men då... Men du kan ju komma och kolla här först, eller? Vad jag har gjort. Jag ska bara få över de här korna här. De här får... Du bara blockerar. Kom upp hit upp. Kom igen, kossan! Nu är det folk som skriver här. Ja. Ja. Kom igen, kon! Du klarar det! Jag tror på dig. Kom igen, kon! Kom igen, jag vill inte putta ner den andra kossan. Hoppa upp på bron. Hoppa upp på bron, kom igen! Yes, härligt. Kom nu. Jag trillar han ner igen, helt klart. Nu kommer ett skelett bakom. Shit. Kom igen, kom igen. Yes, yes! Vi klarar det! Kan du göra en, ett staket här? Nej, jag blir bara. Kommer. Det är det. Ett runt om. Ja. Det behöver inte vara jättestort. Zombierna heter. Jaha, där tog staketet slut. Okej, men nu gör jag så här då. Vi bygger dubbla vevar. Ja. Så. Okej. Så, para er. Så. Det tog ett tag bara, men till slut så fick vi hit dem! Här, kom och kolla vad jag har gjort! Ja, det är jättefint. Ja, men det är inte bara det här. Har du en övervåning också? Ja, jag byggde ditt rum lite. Va? Har du... Va? Vad fick du så här fancy rum för? För att jag inte varit ute och hämtat kor igen i halv evighet. Ja, kolla, här är mitt rum. Ja. Jag har inte sett fönster i mitt rum. Nej, är det mitt fel? Nu börjar jag svälta här också. Ja, det vet jag. Ja, vi sätter upp det här som jag tog sen där. Men nu kan vi göra en enchantment table. Faktiskt. Men jag ska avsluta nu. Okej.
Så Hampus undrar om ni ville köra något annat. Ja, jag hoppar väl med det sen. Det är bra. Vi Ha hörs. det bra. Hej. Hej. Så vi ska ta och göra det här enchantment table lite fort här bara. Så vi ska inte göra för mycket medan han är borta. Vi ska ta två av dem där och så tar vi den. Och så ska vi ha den där. Och så ska vi göra en bok först. Puff. Nej, just det. Så jag papper först. Så, och sen ska vi... Så. Bam. Och sen ska vi göra... hur är det? Så. Så och så. Titta! Härligt. Nice. Så. Och den sätter vi här inne så länge. Sådär. Ja. Tack för den här gången. Och vi syns väl nästa gång vi spelar. Så gilla och subscribe och allt sånt där. Och ni vet vad ni ska göra. Det är bara att trycka på knappen här nedanför. Hej då!